nästan 2 miljarder som läggs. Ja, Annie Lööf, du lägger fram flera förslag på polisområdet. Vad är det Centerpartiet vill? Centerpartiet vill stärka den svenska rättsstaten. Vi vill se till att få en ökad lokal närvaro från polisens sida. Vi vill stärka deras arbetsmiljö, höja deras löner och få fler poliser på våra gator och torg. I ditt tal så sa du också att det viktigaste är nu att ge skydd åt människor än att hålla samma höga nivå i mottagandet som tidigare. Samtidigt får vi nu höra ifrån centerstyrda Hultsfred att man inte klarar av att ta emot fler ensamkommande. Hur går det här ihop? Det är precis våra kommuner som Hultsfred, Uppvidinge som nu drar i nödbromsen som gör att Centerpartiet under hela senaste året har lagt fram förslag på en jämnare mottagning i landet, sänka kostnaderna för mottagandet men också att se till att kommunerna ska få ekonomiska resurser. Vi fick ju igenom i den blocköverskridande överenskommelsen från i oktober med regeringen att nästan 10 miljarder ska gå för att stärka upp kommunsektorn. Så att det är just med Hultsfred i sikte som vi gör dessa förslag. I Hultsfred så larmar personalen. Personalen gråter och man larmar att man kan inte hålla koll och ha översikt över de här barnen som kommer. Det är väl inte hög kvalitet? Nej, det gör ju mig så oerhört ledsen och när man hör dessa rapporter och det är ju precis av den anledningen som vi måste föreslå konkreta åtgärder som förändrar systemen. Många andra partier i Sverige idag säger att stopp vid gränsen och sen gör man inga förändringar vid de system som människor nu uppfattar som otillräckliga. Vi behöver ju från politikens sida visa ledarskap och se till att förändra så att socialtjänsten får bättre möjligheter, att vi får möjligheten till bättre svenskundervisning i våra kommuner, att vi ser till så att fler får tak över huvudet och då måste vi vara mer flexibla i våra system. Vi kan inte bara försvara de system som vi har, vi måste också tillåta oss att förändra dem så att kommunerna får bättre möjligheter så att fler människor får tak över huvudet. Du nämnde ledarskapet även i ditt tal. Du menade på att det ligger år av bristande ledarskap just i den här frågan. Då är du ju självkritisk eftersom det var inte så länge sedan du själv satt i regering. Absolut. Vi har ju ett stort ansvar i att vi har en stelbent boarbetsmarknad. Centerpartiet har ju under många år drivit på för att få en bättre arbetsmarknad och en välmående bostadsmarknad. Och här har jag ett ansvar och många av mina allianskollegor ett ansvar att vi inte har gjort mer på integrationssidan. Vi fortsätter att föreslå konkreta, realistiska, jordnära förslag för att minska kostnaderna för flyktingmottagande, att öka kapaciteten och få in jobbfokus i mottagandet. Det kan inte vara så att den enda enkla lösningen är att stänga gränsen. Vi måste se till att förändra systemen så att vi lättare kan hjälpa de kommuner och de människor framförallt som nu flyr. Jag ska gå tillbaka till ert förslag om polislönerna. Polisförbundet välkomnar ju lönediskussionen men inte just nu säger man. Det är en väldigt känslig tidpunkt mitt i avtalsrörelsen. Var det fel att gå ut nu? Nej, det tror jag inte. Utan statens kärnuppgift handlar ju just om polisen och ska poliser få höjda löner så måste staten, och då är det politiska partier, skjuta till pengar för detta. Jag hoppas att Polisförbundet välkomnar att det nu finns politiska partier som vill höja deras medlemmars löner. För utan ett ekonomiskt tillskott till polisens sida så blir det svårt att höja löner. Men är det rätt att mitt i en avtalsrörelse som politiker lägga sig i? Vi har från politikens sida tidigare lagt oss i bland annat förstelärartjänster inom lärarkåren som får tillskott på 5 000 kronor i månaden till exempel. Det tycker jag var rätt. Jag tycker också att det är rätt att polisen som gör ett viktigt arbete ska få detta. Och till sist då, regeringen drar ju tillbaka lagförslaget om att stänga broar eller i alla fall möjligheten vid krisläge. Hur ser du på det här? För de här ID-kontrollerna kvarstår ju. Jag välkomnar givetvis att regeringen nu drar tillbaka ett förkastligt och mycket hafsigt förslag om möjligheten att stänga Öresundsbron. Det skulle få stora åverkningar på den ekonomiska situationen i Skåne. Det skulle drabba handel och rörlighet för de som tusentals som pendlar varje dag. Och framförallt så skulle det också hota asylrätten i Sverige. Jag välkomnar att de har blivit klokare och jag hoppas också att de blir klokare på de andra förslagen och givetvis drar tillbaka även dem.